Då kör vi igång. Vi ska förenkla det här uttrycket. Jag ser att jag har lika stora nämnare. Så det jag gör då är att jag skriver det här som 3x subtraherat med x genom 5. Och 3 stycken x minus x det blir 2 stycken x genom 5. Så där har jag det förenklade uttrycket.